där. Nu har jag packat in motor och backslag. Jag tryckte in propelleraxeln och så har jag ritat upp här. Var någonstans jag måste slipa rent. Eller där vi ska plasta sen för att få dit det här skottet. Så nu är det i princip bara att starta slipmaskinen. Jag har tagit på mig munskydd och regnjacka, så nu är det bara att köra. När man kommer ner hit. Vi var den andra sidan också. Sådär. Då var det färdigslipat. Det gick faktiskt lite lättare än vad jag trodde. Resten där nere sen när vi ska måla och så här, det får vi ta lite med lite för hand alltså, för att det är så jäkla ojämn struktur på det hela. Det såg lite grann ut som en sån här droppstensgrotta där nere i kölsvinet. Men det får vi kanske stå ut med. Men det är i alla fall så att vi får dit det här skottet nu. Jag ska gå och fila lite mer på dem. Framförallt så ska jag mäta lite mer på dem. En reflektion jag har gjort. Diametern på den här gröna, den är mycket mindre än vad den är. Den här blanka. Jag tror att när man drar åt den här, de här skruvarna där, så klämmer man ihop den här som då ska klämma runt. Och så tror jag att den åker ihop så mycket så att den går ihop där. Så snart jag har lagt på så många skivor så att jag liksom kommer ovanför den här gröna kanten, eller så måste den här ursågningen vara större så att den får plats. Och jag funderar också lite på, om man säger de här gummikuddarna, hur mycket flex det är i dem. För är det så att det liksom rör sig ett par millimeter, så, eller ett par, någon millimeter, så måste jag ha så att jag har någon millimeter hela vägen runt på den här också. Så att den är så mycket större. Så det är alltså, det är millimeterpassning på det här. Jag sågade ut de här med sticksågen, och det första så använde jag ett sånt här metallblad, och där ser man ju att tänderna i stort sett är borta. Jag försökte också med ett vanligt träblad, men den blev också slö ganska omgående. Så jag var och botaniserade och hittade de här två. Och den är väl gjort för keramik. Och sen så står det också på baksidan här, så står det fiberglas. Alltså glasfiber, de har till och med ritat en liten båt på den. Och då tror jag att det är så här att man har det här bladet, så har man, jag skulle tro att det är karbon då, som man har på ett eller annat sätt. Så den ska jag testa. Och sen så hade de en annan sort också som är, det ser ut som ett metallblad. Men där står också fiber and plaster. Men de har skrivit fiberglas där också, så jag förväntar mig att man, där står det fiberglas. Där ser man det där. Det gör man kanske, fiberglas. Och det är ju också bara ett vanligt blad med tänder. Men jag ska testa de två så får vi se vad som händer. Det här är det där första bladet som inte är med karbon. Och jag har kört lite grann och det verkar skära väldigt fint. Vi fortsätter. Det tycker jag nog funkar alldeles utmärkt. Jag ska ta och såga det här. Den runda, så ska jag testa den här. Det är det här med karbonden på som är gjort för keramik. Och jag tror det är lite bättre att
att köra det här runda på den, för den är, eller eftersom att den ser ut som den gör, jag ska se om vi får med det där, så tror jag att det är lättare att ta ut svängarna på den, så att säga. Eller ta ut svängarna med den. Det var ganska svårt att styra. Men det kanske duger. Och jag tyckte det andra bladet sågade bättre, men jag ska ta och försöka såga runt det med den här också. Jag ska bara flytta in den. Då har vi fyra. Nu har jag sågat alla sex de här skivorna. Jag har lagt ihop dem efter kanten här. För det är liksom den enda sidan som jag inte har sågat för hand själv. Man ser också där vilken variation det är på dem. Så jag tänker så här nu att jag ska borra det här hålet. Som då passar, det borrar jag hela vägen igenom. Och så, vad heter det, så bultar jag ihop dem. Eller skruvar in skruv där. Och sätter ihop dem. Och så slipar jag kanterna efter den som är ursprungsvarianten. Så tror jag nog att det ska kunna bli bra. Sen får vi testa och då får vi provmontera det på lagret. Så hoppas vi att de här hålen är på rätt ställe. Så där kommer vi igen. Sen vi hittar några skruvar. Det är som att det har kommit lite snett på ena sidan. Jag vet inte fasen vad det är. Det där är något som är fel, det syns. Det syns här. Den där skruven, den ligger ju kant i kant där. I och för sig ska den längre in där. Men jag vet inte fasen om den ska så där långt in. Och det är ändå inte som att det är snett. Jag tror vi får testa och skruva loss den där. Vi sätter ihop den med lagret. Vi ser här om man ser det. De innersta här. De är det inte mycket att säga om. De är ju, det är bara någon millimeter hela vägen runt. Däremot de yttersta, de här, där blev uttaget där lite för stort. Så muttern där, den hamnar på kanten på den ena sidan. Däremot där borta, där är det ju här, där är det ju helt perfekt. Så det är bara att göra om och göra rätt. Jag ska börja med att göra en och så testa den innan jag kör alla fyra. Nu har jag gjort fyra nya skivor. Med en urfas eller en ursågning där. Så att den här får plats och även att skruvarna sitter in över. Så nu är jag faktiskt ganska nöjd med hur det hela ser ut. Nu tror jag faktiskt att jag är nöjd med det hela. Då ska den bara plastas dit. Här ser man de här gummifötterna. Eller det vet jag inte om man ser. Här ser man i alla fall de här gummifötterna. De kommer ända in på den här skivan. Där, så de är nästan fullt täckta. Av skivan. Och det innebär alltså att det hålet som är där, om man säger den här gröna, så ser man
att den ligger där så att det är, jag vet inte, vad är det? 2-3 mm hela vägen runt här i det gröna. För att mäta in propellen i centrum. Så eftersom att propelleraxeln är 12 mm mindre än hålet där, då har jag använt ett 6 mm borr. Och känt att man liksom har samma avstånd här hela vägen runt. Det är i stort sett omöjligt att komma in och mäta med skjutmått eller någonting annat. Men det här det funkade faktiskt väldigt bra med borret. Så där tänker vi oss att vi har propelleraxeln i centrum av stävröret. Sen så har jag satt in den här. Och när vi går emot det så har vi då de här. Vi har 90 mm där. Och vi har 260 258, och det är precis ifrån flänsen på backslaget. Och då har jag ju de här, för att det ska vara 265 för att vi ska få de här 171 emellan här. Och då har vi det här att vi ligger för långt däråt, som jag pratat om, att det är lättare att lägga en bricka här emellan för att komma upp i det måttet än det att vi ska börja och slipa bort någonting. Så jag tror att det är precis där den ska sitta fast. Så det är nästa punkt på programmet. Jag ska torka av det här med lite aceton nu. Och sen så ska jag gå och blanda lite sån där förtjockad epoxy, så ska jag plasta fast den här. Och jag har sån här trasor. Och så har jag aceton. Jag brukar göra det här i flera omgångar, om man säger så, att man byter trasa ett antal gånger. Jag har ju slipat alla de här ytorna nu med 40 papper. Och jag tror det ska räcka så. Och jag var kontrollmätte där en gång till nu, så att vi verkligen har 90 och 260. Så då tänker jag att jag gör ingen big deal av det här. Utan det ska bara vara så att den sitter fast.
det där nere, det ser jag inte ens vad det är jag gör där. Så där, nu tror jag inte att jag vill röra i sådär något mer. Ska jag bara ta med ett par handskar. Och så ska jag... kontrollmäta. Fortfarande 260. Så det är väl bara att säga att bättre än så där blir det inte idag. Och det blir nog bättre än så där på andra heller. Jag ska ta bort det, för det har varit lite så där squeeze out. Sådär. Det här med sågbladen, det kräver ju nästan någon form för utvärdering. Det var den här där jag sa att det var någon sån här pålimmad, eller hur man nu har fått det till att fästa, men kabarondom. Och jag menar, den hade inget problem att såga i glasfibern. Däremot så den var väldigt svår att styra och gjorde det ganska grovt. Så, och den här som var mer som ett vanligt sågblad med tänder. Den var väldigt bra. Överlägset bäst utav de två. Och jag sågade ju ganska mycket. Jag tror säkert att det är en meter runt i den här. Och innan jag var färdig så gjorde jag de här fem. Plus den som sitter inplastad i båten nu. Och sen ytterligare fyra stycken som blev fel. Så det är alltså 10 stycken som jag sågade. Jag vet inte, 8 av dem med den här. Så jag har liksom sågat 8 meter glasfiber. Så den här, måste jag säga, det var den bästa. Rekommenderas. Extremt.